Okej, det är så. Hej! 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 Varmt välkommen! Tack så mycket! Hej, det är Karin. Hej, hej Karin! Karin. Ja, roligt att träffa dig. Detsamma. Din handledare har ju berättat lite grann, men jag skulle vilja höra dig. Höra vad du har att säga. Jo, men jag har alltid haft jobbigt med att läsa och skriva. Och nu har jag äntligen varit på en utredning hos en logoped och fått reda på att jag har dyslexi. Men logopeden berättade då att man kan få hjälp på jobbet av Arbetsförmedlingen. Jag har ju fått läsa din utredning och din handledare har berättat lite grann om arbetsuppgifterna. Så jag tänkte berätta lite grann om några program så att din handledare också får höra vad som finns. Bra. Kan vi ta det långsamt då så jag hinner med? Ja, absolut. Vi tar det i din takt. Och vi kommer ju att sitta ner i lugn och ro, du och jag, senare. Det finns ett program som heter Talsyntes som läser upp text i datorn. Det finns också stavningsprogram som är utformade speciellt för personer med läs- och skrivsvårigheter. Det finns digitala ordlistor. Där kan du få förklaring på ord och du kan få synonymer. Det låter jättebra. Hur är det? Har du någon smartphone som du använder? Ja. Och då finns det ju riktigt många bra appar nu för tiden. Till exempel kan du ta kort på text och få den uppläst i mobiltelefonen. Du kan också diktera text som du kan mejla eller smsa till dig själv, till datorn. Då skulle jag kunna göra det när vi har personalmöten. För det kan vara lite svårt att hinna med att skriva. Men hur ska jag kunna lära mig allt där? Ja, du behöver inte vara orolig. Vi kommer ju att träffas flera gånger så du får ordentlig utbildning på programmen. Kommer också att göra lathundar till dig. Steg för steg med bild och text. Så då kan du använda lathunden och gå tillbaka om det är någonting som du har glömt. Ja, men det är jättebra. Vilka hjälpmedel som finns. Jag hjälper dig gärna till också om du behöver den hjälpen.